Hej Roger. Kvart över sju gick jag ut. Eller jag gick. Vart är vi på väg? Gick ut med hunden. Vart är vi? Väckte ungarna. Laga frukost. Hur långt kom vi innan Roger skulle ha en räk? Vi kom till Rättvik. 10 minuter. Bra, 8:50 kvar. Hey baby, jump on the trampoline. Wanna see you smile, wanna hear you cry. Wanna make you come tonight. I'm riding two wheels, my wheels been spinning. Sundsvall och Timrå har vi också passerat. Vad för väder då? Fantastiskt väder. 23 grader, snart 24. Strålande sol. Saknar inte regnet hemma någonting. På väg mot Höga Kustenbron. Klockan 23:30. En liten där så är det 00:00, 14:15, 16:17. Men visst var det eller? Roger, Julian Casablancas. Visst var det stätten. Vadå? Hiphop. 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 Visst var det stätten då? Va? Hiphop. Va? Våran hiphop. Hiphop. Jag fattar inte. Hiphop. Jag fattar inte. Hiphop. Vad menar du? Hiphop. Ja, men vad menar du med det? Det var fett. Ja, det var jättefett. Ja, det var asfett. Alla vi. Vad var det som var fett? Hiphop. Vi är i Rättvik nu. Här har jag ätit lunch en gång.